Ja, efter så Dranger 16 John Nastan och Heina Fjärs som pressar samman här i faktiskt konti steg av finalen. Fyllde så han vann nästan första steget och i närgrand här i hanta här vid Chatner. Vi tar 16 kom Genton som hon har kände. Nu är det 16 kom nästa Dranger i Bjoa. Heina Fjärs. Ja, gående stvirrings av et lån og time nå skal plass noen og ikke minst ikke noe hitja vi her hjemme. Her jeg så kan si at det fremmes ikke ordet rikker vi malt halvene, så jeg skal gjøre med døydast til å kunne lykke om støvna. Nå, Dranger 16, ja, Heina Fjärs og nesten om presta sammen. Og spørs du med om favorittleiklod, utan så er det at i behøver seg negativt linjer, så kommer vi hitja sin til listan noen. Och se senast det Celine spalte det var satt av februari landskapsne och ta vinner Heina Fjärs 2-4-3-3 och kunde vi så säga nöjd till 4 månader till Lee Svarstone Heina Fjärs men ett nästa Lee som kan få i plåster av ett Genter 16 för det så gärna var därför stå av vinna Faxe kan till Stepa Cup-ins now. Oj, heso Stasel i hötlene. Hötla Chatner. Hötlen vid Chatner välfyllt. Nu. Dranger och John är ute drar att spela söna. Faxe Conti Stepa finalo. Här är Heina Fjärs som börjar vid botten. Thomas Lindeskov Johansen kör botten på striknen. Av högra vann Roger Jakobsen. Av vänstra batcher Jonas Fossabrik. Av mine Peter Tore Jakobsen. Av vänstra batcher Boas Ellefsen. Och Shiba Götop.
Jonas. Med Peter Torre på oss Ellefsen. Ut av Vinstra Vång som alltså är klämmen till Ludvig. Peter Torre Jakobsen för att skjuta. Men vi tacklar mitt fyra. Nästa variant finns Kröst. Har han fjärst till att vara avvärd för Droal. Peter Torre ut av Vinstra Vång till Clement och han skorar första målet och faktiskt kan det släppa kappinchen för Dranger 16. Heina Fjärs vi mot nästan nu. 1-0 Heina Fjärs. Lukas Luka lägger att sätta till mål. Heina Fjärs var Mikael Vardom Ragnarsson. Oj, gott mål.